13 och 17 eller 13 28 matte 1 och röd och 13 29 matte 1 och gul. Miriam arbetade 4 kvällar klockan 18 till 22 under en vecka. För stor del av fulltid, 40 timmar, arbetade hon. Svara i enklaste blockform. Så har vi 4 gånger. 4 kvällar ju. Och sen 18 till 22, 18, 19, 20, 21, 22, det är 4 timmar. Så hon arbetade 16 timmar på den veckan. Och vi har 16 av 40. Alltså 40 är heltid. Så har vi, om vi kan förkorta den med kanske med 4, ser ni kanske att det är det. Alltså det finns 4 där, det finns också 4 där. Så har vi 4 tiondelar. Men vi kan också förkorta med 2. Så har vi 2 femtedelar. Så hur stor del av fulltid? Det är 2 femtedelar. Eller om ni går till procent sen, det är 40% jobbade hon av heltid då.